här var skitsvårt. Jag har ett halvt hjärta. Nej, jag dog. Jag skulle ha gett armor. Och guess what? Spawnen funkar inte. Åh nej. Varför funkar inte spawnpointsen? Jag vet inte, men nu är jag här igen. Jag måste fly. Men där kommer de. När slutar de komma? Filip, jag vill in. Nej. Vad stod där på skylten? Sätt på fredligt i svårighetsgrad. Nej, det. Nu ska du få sånt. Här. Tack. Men hade du fler såna? Ja. Men varför gav du inte mig från början? Där är ett svärd också. Jag har ett svärd. Men jag tar en till. Ja, men du hade inte ett diamond sword. Jo, jag hade. Ja, du gav mig precis ett innan. Nej, jag gav dig ett... Det var ett... Jag har två diamond swords nu i alla fall. Ja, okej. Fan vad skumt. För jag gav dig inget. Okej, det här är nog rätt. Nej. Ja, så vi kom vidare i alla fall. Ja, precis. Ja, men det där var ju konstigt. Därför att vadå? Skulle vi inte döda alla? Skulle bara gå förbi dem. Eller rakt spaken framför. Spaken i labyrinten. Men... Ja, men jaha. Fuck you. Det då. Nej. Filip Winter in labyrint. Jag hörde en creeper. Där då, Sofie. Oj, oj. Jag kommer, Filip. Jag kommer. Nej, jaha, det var ingen creeper, det var du. Alltså, vad fan. Hela tiden. Du ska inte vara där. Du ska, spräng dörren istället. Hey, vänta, vi måste ju... Alltså, folk kommer whina så mycket över det. Okej, okay, nu spräng dörren. Okej, okay, tänt var det här. Ja, det sagt. Okej, okay, så. Okej. Okay. Ta skydd. Oh shit. Hoppsan. Oj då. Uh-oh. Här kommer zombies. Hoppsan. Hur kommer man... Ja, men du ska upp hit. Ja, jag försöker. Så. Nu. Okej, så. Vad är detta nu? Sätt spawn. Ja, det gör vi väl, fast men det funkar. Funkar inte. Lätt. Okej, vad är detta? Där stod inte vad det var. Åh nej. Jaha, okej. Men det värsta är ju att alltså, om vi ramlar här, tappar vi alla våra grejer då? Ingen aning. Ska vi gömma dina grejer? Pröva. Hoppa ner då. Men... Gör det bara, Filip. Gör det. Okej. Okay. Tack. Tack. Ge mig grejerna. Ja, men nu tror du de gör, Filip. Ja, men här kommer de. Okej, okay, så... Fan, jag har för mycket grejer i mitt inventory. Synd för dig, då. Hur kan jag ha för mycket grejer i mitt inventory? Okej, okay, jag hoppar nu. Ja, hoppade. Okej, okay, jag dog. nu ska vi se. Nu kunde vi inte kolla om du tappar grejerna. Jag tappade allt. Jag sparade någonting. Jaha. Men. Man tappar dem. Men vi kommer inte behöva dem. Armorn? Ja. Men all mat då? Den kommer vi behöva. Kör, Filip. Men. Go! No! Did it. Men en måste stanna här så att man kan teleportera till den i alla fall. Så, du stannar här. Jag hoppar. Ah, den var svår. Ja, men du skulle ju inte hoppa. Nu kommer vi ju inte dit. Ja, just det. Okej. Okay. Filip. Oh. Okej. Okay. Nu jävlar. Okej, matte. Jag åker igenom här. Vänta, vad var detta? Här har vi inte varit. Tror jag. Vad är detta? Är det mer matte?
Jaha, whatever. Så. Straffrum. Straffrum. Samma rum, vad fan är detta? Det här, det är samma. Okej, okay, vi åker hit. Jag tycker vi spelar detta spelet rätt, Filip. Vi gör ju det. På vårt sätt. På våra villkor. Vänta, här kanske. Här har vi. Oj, oj, oj. Då flyger vi hit. Här var fienderrummet. Ja. Då kommer vi tillbaka här. Sätt på fredligt i svårighetsgrad. Nej, nej, nej. Oj, just det. Åh. Jag klarar det, Filip! Jag med! Woohoo! Wee. Fan vad bra vi är. Det är vi då. Okej, game mode 0. Så. Game mode 0. Perfekt, så var är vi nu. Men varför får vi inte reda på mer av storyn? Jag vill veta mer av storyn. Man får inte veta någonting. Jaha, man ska få den här vagnen att åka... Vilken vagn? Att åka till slutet. Den här som man trycker ut här. Man trycker på den här så åker en vagn ut. Jaha. Och den ska åka längs rälsen. Men jag fattar inte hur man ska... Va? Okej, men jag har inte sett någon vagn. Jaha, där. Ja, men hur... Jag vet inte. Ja, men det är ju fel redan från början. Ja. Va? Ah, jag orkar inte. Ja, då är vi färdiga. Så. Exit. Jag gillar hur där står exit, men du kan... Vänta. Här, okej. Okay. Så, klick. Jag klarar det. Jag med. Åh, oh, nej. Okej, okay, fråga ett här. Det är frågesport nu. Okej, okay, okej. Okay. Fråga ett här bort här. Fråga ett. När kom häxor till Minecraft? 1.4.2. Okej, okay, vad bra att du vet det. Nej, alltså, jag gissar bara. När kom pistols till Minecraft? Beta 1.8. Okay. Fan, det vet väl alla. Okej. Okay. Fråga 3. I vilken uppdatering kom din hunger bar? 1.8. Okej. Vad dock? Hur långt går en redstone signal? Fan, 15 block, bitches. Vi klarade, Filip. Ja. Vi klarade, Filip. Ja. Alltså det där var typ 3 av 4 frågor var om när vad som kom i uppdatering när. Vem kommer ihåg sånt? Ingen. Nej. Någonsin. Och om du gör det så spelar du bara Minecraft. Sorry, och det är ett problem. Och då spelar du alldeles för mycket. Alldeles för mycket Minecraft, ja. Men öppna dörren, ja, för fan. Men vad fan. Båda kanske måste stå på den här. Jaha. Är det bara öppna när den känner för då? Ja. Jaha, vad nu då? Jaha. Let's go. Jag tror du får göra det själv. Du får vänta så att jag kan teleportera mig till dig. Ja. Okej. Okay. Hej då, Filip. Så. Går vi igenom här. Kör. Nej, Filip. Jaha, okej. Okay. Jag kommer inte ut nu. Ja, men Filip. Okej. Okay. Måste jag rösta dig? Jag kollar. Vadå? Jag kollar på dig. Nej, men så. Tack. Så, nu kör vi. Kör, Filip. Jag? Jag kör. Kör, Filip! Go! Okej, go, okej, go, okej. Go! Filip! Det är svårt, Filip. Ja. Ja, du kommer dö. Oh no. Okej. Nej. Hej då, Filip. Det här sög. Det sög. Nej, men... Yes! Hjälp! Nej! Jag brinner. Jag får eld. Jag var inte... Okej. Ja, Filip. Stackars pojke.
Kom igen Filip, kör, kör, du klarar det. Nej, vi går vidare. Ja. Nej men Filip. Vad ska vi göra? Nej men okej, okay, så. Ja, bra. Ja. Detta var ju det rätta sättet. Ja, vi kom ju över i den rätta vägen i alla fall. Så. Sätt på lätt slash medium i svårighetsgrad. Ja. Tryck på knappen för att spana ett skelett. Ta en båge och pilar och skjut på skelettet. Vänta, akta. När skelettet dör, så bör dörren öppnas. Om den inte gör, så tryck på knappen igen och pröva om denna sak. PS, annars kan redstonen vara trasig. Ja. Det är ju jättesnällt att de har liksom så här, i alla fall, varför har jag en pilbåge? I ja. Lådan. Mm. Ta alla pilar. Jag gillar hur han stavar fel på skelettet där. Ja. Nej, kolla, jag klarar det. Ja, men jag når inte ens fram. Du är sämst. Vad fan? Men... Se, jag klarar det. Bra, då går vi. Ja. Jag fattar inte. Ta tillbaka till fredligt. Nej. Men inte igen. Ja, men... Jaha. Vad nu? Tack spel! Alltså alla de här är så jävla dåliga. Ja, helt plötsligt. Vad var det där? Vad var det första testet? Det var parkour. Ja, det vill jag minnas där, för det är typ sämst. Okej, okay. Här var vatten här nere. Så, nästa. Hur många frågor var det i test 7? 6. 4. 6. Nej, det var 4. Det var 6. Det var 4 frågor. Det kanske var 4. Hur många straffrum finns det? Oh shit. Två. Tror jag. Jag vet inte. Ja, men jag kommer inte ut härifrån. Nej, lava. Ja, jag kommer. Vad? Unknown command? Åh oh, nej. Vadå? TP, Foxasu, Filip, Ninta. Åh så. Wait. Jag hade rätt på frågan i alla fall, Filip, om att det har bara varit... Men det var inte två, det är inte ett straffrum. Nähä. Det tror jag inte i alla fall. Eller vad det? Det är, jo, det var det. Fan. Vad var rum 3 för test? Vi hoppade ju över rum 3. Jag tror jag. Labyrint. Döda monster tror jag. Ja, du går in där så ser vad som händer. Det var rätt. Oh, tack. Det är fusk. När man är två. I Redstone Jump fanns det olika nivåer. Hur många? Jag vet inte. Tre. Kom du rätt? Ja. Nu ska vi säga. Grattis! Du klarade mappen! Mappen är gjord av Powergurkan. Mitt YouTube-namn är Powergurkan 1. Jag skulle vinna. Ge gärna ett betyg från 1 till 10 på 90GQs fucking forum. Men mappen är inte slut än. Om du har klarat alla testrum så bör dörren bakom denna vägg vara öppen. Och det är ett bonusrum med info bakom denna vägg. Det tog 10-15 timmar att fucking göra detta, okej. Okay. Oh, kolla! Massa grejer till mig. Till mig med. Whee! Oh, dynamit! Oh, spräng skiten! Spräng dörren där borta, den okay. Har ju inte öppnats. Jag gör så det. Vi spränger den. Jag spränger den. Har vi redstone? Jag har en. Va? Okej. Okay. Mm, kör. Nu! Perfekt. Så, nu går vi. Ja, kolla, vi klarade. Vi fick bonusrummet. Fan också. Akta, Filip. Åh nej, jag råkade ändra. Filip, du ändrar tillbaka till att inte se mig själv så här. Jag vet inte. Är det person? Jag har glömt. Åh nej, Filip, vad ska jag göra? Det är någon F-knapp, tror jag. Det tror jag också. Åh nej, nu ser jag mig framifrån! Åh! Tryck en gång till. Jag är färdig. Så, bra. Fan, du ser inte mina händer.
Varför säger jag inte mina händer? Åh nej. Filip, allting har gått åt helvete. Hela mitt liv är en lögn nu. Ja. Åh nej. Filip. Så. Där är jag. Bra. Nu är allting färdigt. Okej, vad är det här för rum? Oj, oj. Vad händer? Jaha. Vad var det här bra för? Jag ramlade ner någonstans. Ja, men det var för att du var trasig. Men jag tror att vi har pajat redstonen, kanske. Va? Jaha. Jaha. Antar att man ska hoppa dit då. Hej då, Filip. Hej då. Fan är detta? Jag vet inte. Det ser inte ut att leda någon vart heller. Vänta. Vad är detta? Även om man kommer hit så kommer man ju inte vidare. Vänta, jag ska gå ut här ut och... Vadå? Grattis! Du har nu klart mappen till 100%, Filip. Jag är rätt nöjd. Var stod det någonstans? Här. Nej, jag måste TP till dig. Nej, men... Ja, precis bakom dig. Här, Filip. Så, vi klarade. 100%. Oj. Oj, jaha. Hur kommer man ens in hit? Jag vet inte, man teleporteras väl när man har dödat den bossen som inte funkar. Åh. Oh. Vi klarade, Filip. Ja, vi är fan bäst. Hur känns det? Det känns jävligt bra faktiskt. Känner mig väldigt, väldigt... Väldigt bra. jaha, okej. Okay. Och med det så säger vi väl hej då för det här avsnittet. Goodbye. Jag är fett redo. Okay. Hej och välkomna allihopa. Jag är här med Pixel Pie. och Petsson. God dag. Och Marcus Nyman. Hej där. Vad var det där för skrik du gjorde?